För att lösa b-uppgiften med hjälp av kvadratkomplettering så tar jag och subtraherar 9 på båda sidor, flyttar över konstanttermen alltså. Så får jag x i kvadrat minus 10 stycken x som är lika med minus 9. Och Hur ska jag fullborda den här eh, kvadraten? Jag tittar på minus 10 här och så tänker jag hälften av den här tian det är 5 så jag lägger till följande då x i kvadrat minus 10 stycken x. Jag lägger till här 5 i kvadrat på den där sidan. Lika med minus 9 plus 5 i kvadrat. Och Varför gör jag det här då? Jo, med hjälp av andra kvadreringsregeln så kan jag skapa en kvadrat som ser ut så här. x minus 5. I kvadrat. Utvecklar jag den där så får jag det här. då. Och Anledningen till att jag hittade minus femman var att den här mitttermen är två multiplicerat med x multiplicerat med den här. Så tar jag siffran här och delar med två så får jag ju den här siffran eftersom att x inte hade någon koefficient Och Här då får jag minus nio plus 5 i kvadrat är 25, så 25 minus 9 det är 16. Sådär, sen tar jag roten ur på båda sidor. Så får jag x minus 5 lika med plus minus roten ur 16. Roten ur 16 det är 4, så x minus 5 är lika med plus eller minus 4. Så tar jag och adderar 5 på båda sidor så får jag att x är lika med 5 plus minus 4. Så mitt första x-värde det får jag om jag tar 5 minus 4 som är 1. Och mitt andra x-värde får jag om jag tar 5 plus 4 som är 9.